Hej, jag heter Oskar Larsson, jag är 15 år, jag är målvakt i Örgryte IS och jag bor i Nödinge. Riktigt kul att ha med Oskar Larsson här från Örgryte IS. Välkommen till årets julkalender. Tack. Fem snabba frågor. Rädda straff eller rädda friläge? Rädda straff. Gräs eller konstgräs? Gräs. De Gea eller Bravo? De Gea. Vatten eller mineralvatten? Vatten. Rödblått eller blåvitt? Rödblått. Vi inleder intervjun med en fråga som vi ställer till alla spelare och den är, kan du minnas din första träning eller din första kontakt med fotbollen? Jag kommer ihåg att min pappa tog upp mig till Nödinge fotbollsplan. Jag var ungefär 8 år så fick jag spela fotboll och med Nödinge där. Sen dess har jag alltid tyckt om fotboll. Nödinge SK, din moderklubb, vad betyder den föreningen för dig? Det betyder väldigt mycket. Jag har spelat där i 6 år. Och jag har haft bra tränare som utvecklar mig till den jag är idag. Efter Nödinge så bytte du till Örgryte IS. Hur kommer det sig att det blev just ÖIS? Jag var på skadeuttagning och där var det några spelare från ÖIS som bad mig att provträna för ÖIS. Och jag tog den chansen och jag kom in i ÖIS. Och... Spännande, du ångrar inte ditt val nu efter det? Nej, verkligen inte. Du är målvakt. Har du alltid varit målvakt eller har du spelat på andra positioner också? Jag började som utspelare och sen så lottade man vem som var målvakt och då fick jag stå en gång. Och jag var bra och så har jag stått sedan dess. Vad är dina bästa egenskaper som målvakt? Jag är väldigt spänstig och jag har en bra spelförståelse. Är det någonting du känner att du hade behövt förbättra? Min aggressivitet och dominans visar vem som bestämmer. Vad betyder fotbollen för dig? Det betyder allting. När man är ledsen så piggar det upp en och man tänker allt på fotbollen och det gör en glad. I somras så träffades vi på Elitcupen i Örebro. Vad tycker du om er insats där? Jag tycker vi kom rätt oförberedda. Men vi kämpade på. Men det gick inte så bra trots allt. Och... Även om det inte gick så bra som du nämnde precis så tycker jag att du gjorde en väldigt bra turnering och var riktigt bra. Har du och jag samma bild? Inte riktigt. Jag tycker det gick helt okej. Matchen mot Halmstad gick rätt bra. Men resten av matcherna, för mig gick det rätt dåligt. För jag släppte rätt enkla bollar och så. Och för laget gick det inte heller så bra. Jag var inte så samspelta. På plats under turneringen i Örebro så var jag förbundskaptenen för P15-landslaget där och tittade bland annat. Hur mycket tänker man på landslaget i din ålder? Just jag tänker inte så mycket på det, men det har varit jättekul att få med och spela i landslaget och så. Du har inte kommit med i landslaget än och du missade även elitpojkläget. Var du besviken att du inte kom med på elitpojkläget? Ja, det var ett av mina mål som jag hade suttit i början av säsongen. Så det var rätt jobbigt, men jag fortsatte träna och försökte bli bättre. Hur gärna skulle du vilja spela för landslaget? Det var jättekul. Det är verkligen en dröm att ha det märket. Hur är det att vara spelare och spela i Örgryte IS? Det är fantastiskt. Det är jättebra tränare, jättesköna lagkamrater. Jag är alltid glad om man är där och man utvecklas mycket. Kan du summera era säsong lite kortfattat med laget? Med 0-0 så spelade vi i nationella serien. Vi började starkt och låg i toppen av tabellen. Men sen så halkade vi efter och slutade i botten. Vad hände där då som gjorde att ni kom i botten i serien? Jag tror vi blev för självsäkra och började slappna av och det gjorde så att vi förlorade enkla matcher som vi egentligen borde vunnit och då tappade man poäng. Vem är din förebild inom fotbollen och varför? Jag skulle nog säga min farfar. Han spelade ÖIS när han spelade fotboll och det betyder mycket. Du berättade lite om dina målsättningar inför år, men vad har du satt upp för mål inför 2017? Jag har inte riktigt tänkt på det, men framförallt vi har kommit upp i U17 i ÖIS. Vad tror du om dina chanser att komma med till U17 nästa år? Jag tror den är rätt stor, men jag behöver kämpa för att få en plats. Ja,
Om vi går till intervjun, sista fråga då, vad tror du att du gör om 5 år? Jag tror att jag spelar i USA-lag och kan leva på min fotboll. Tusen tack för att du ville ställa upp. Tack så mycket.